riktigt burkna ölmagar. Tyska ölmagar som ni hör. Men inte lärlingarna. Nu springer de in och det enda de är intresserade av det är att skaffa en brud för kvällen. En liten, liten söt jänta. Tydligen kröntes ansträngningarna med visst resultat, eftersom i nästa stycke, där blommar kärleken. Romantikens blå blomma är blåare än någonsin, till och med blåare än min slips. Och den tog jag enkom bara för romantikens blåa blomma. Så låter det. Det kommer faktiskt att blomma lite till när jag så småningom kommer att spela hela stycket rakt igenom. Men nu går vi ifrån denna trädgård därför att Amor är återigen på krigsstigen. Bara ställa till lite ofog som man brukar göra. Jäckar han. Och så vidare. Ni vet, det här med att jäcka, det är ju lättare sagt än gjort. Därför att, ja okej, nu i huvudet på en pianist. Va? Det går åt alla möjliga håll och kanter, mina tankar. Och just nu kommer jag att tänka på att egentligen, det är rätt så svårt att spela så kort. För att ni vet, det är faktiskt rätt trögt, en sån här stor flygel. Ibland brukar jag tänka att jaha, det är ungefär som att, när man känner efter på strykjärnet om det är tillräckligt hett, va? Eller om det finns en och annan som inte vet hur det känns att med ett hett strykjärn. Så tänk på, om ni vill försöka det, att det ligger ett flyglik som ni vill bara peta in så där. Det är så man gör med fingrarna. Nåväl, detta om detta. Nu från det jäckande Amor så går vi egentligen över till något mycket, mycket märkligt. Ni vet, jag sa ju tidigare att den här musiken är 150 år. Men jag är inte 150 år gammal. Och därför kan jag faktiskt inte avhålla mig från att liksom ha några associationer som är nutida. Och i nästa stycke, som egentligen uttrycker en väldigt, vad ska jag säga, en oskyldig sorg. Inte så mycket sorg utan sorgsenhet, lite ledsamhet. Alltså ni kommer att skratta ihjäl. Vet ni vem jag tänker på då? Miss Piggy. I Mupparna. Det är ju vår tids Commedia dell'arte. Det är vår tids Colombin och Pierrot eller någonting. Och nu ska ni tänka er att Miss Piggy, som är så djupt förälskad i grodan Kermit och inte kan få honom. Det där är väldigt ledsamt. Så drömmer hon om att tänk om det ändå
vad de skulle kunna dansa en fin vals. Drömmer så mycket att hon somnar på kuppen. Men in kommer den svenska kocken. Och finkänslighet är inte hans starka sida, det kommer ni ihåg. Och han brusar in. Och efter ett tag dansar en riktig bonvals som kunde lika gärna ha varit komponerad någonstans i Roslagen. Kommer att hålla på lite längre, men nu har han inte tid, därför att det är några, ja, det vet jag inte om det är amor eller buck eller några andra småjävlar som återigen springer in ifrån höger och ställer till lite besvär åt alla inblandade. Och nu förstår ni, nu går vi på bal. Nästa tablå, nästa ridå. Och här är ett riktigt händelseförlopp. Det är ungefär som på bio. Det hela börjar med att man ser en stor balsal. Väldigt glittrig, ni vet, Versailles, skön brunn, massor med ljuskronor och så vidare. Det sålar massor med folk med champagneglas i handen. Folk kommer och går, men sen plötsligt sprider sig nyheten. Att nu ska ni ställa er mot väggarna här, därför att nu kommer kejsaren och kejsarinnan. Och sen, förstår ni, sen kommer ceremonimästaren, slår upp de jättestora dörrarna och in kommer kejsaren och kejsarinnan. Och när de väl är inne så börjar valsen. Äkta wienervals. Ni vet, man kan inte dela upp faktiskt musikhistorien i tårdbitar. Johann Strauss var nästan samtida med Robert Schumann. Alltså, först solet och när alla placerar sig för att invänta kejsaren och kejsarinnan. Nu kommer de. Så börjar balen. Balen fortsätter ett tag, men sen kommer en ny tablå och det är en ny dans i tre takt, fast denna gång något mera stolt, något mera, som man sa förr i tiden, manligt, lite virilt och lite grövre, eftersom det brukar dansas iförd stövlar, och det är en riktig polonäs.
nu är vi framme vid nästan filmiska scen. Därför att den här polonäsen har nämligen ett mittparti som är lugnare. Alltså nu är jag verkligen ute och cyklar. Och jag ber redan i förväg om ursäkt, men det här är löjligt, men okej. Det får ni avgöra själva. Det är vad man hör i första taget är en rätt så vacker och enkel melodi som spelas av mitt lillfinger. Det är en ung flicka, kanske en debutant, eller kanske en tjej som är ute efter en äldre man. Hon vill kanske gifta sig eller... Och i alla fall har hon några egendomliga avsikter. Hur vet jag det? Jo, därför att medan hon kommer med sin lilla älskliga, insmickrande visa så måste min tumme spela samma visa, men i otakt. Alltid en åttondel efter. Och för mig som alltid tänker i samma egendomliga banor, för mig innebär det här att, ja men herregud, gubben, han kan ju inte följa med. Antingen kan han inte dansa, och så är han som ett skåp som man bara flyttar så här. Eller också är han lite giktbruten, men han gör så gott han kan. Så här kommer det att låta då. Ja, vad händer under tiden? Ja, ni vet, på såna här baler så brukar det vara så att vid sidorna, där sitter i fåtöljer äldre damer, mammor och tanter och fastrar och mostrar med lornett och kollar in alla som håller på och dansar. Därför att det här pågår hela tiden, alltså under tiden pågår polonäsen. Det här är bara en liten inzoomning. Och dessa tanter, de observerar denna scen och skakar på huvudet. Nej, så kan man inte göra. Inte så uppenbart i alla fall. Okej, även vi har varit unga och varit ute efter en man, men inte på det här viset. Och så uppe på första raden där det är så här loger. Och där sitter två pensionerade överstar. Ungefär som de där i Mupparna, ni vet, de där två. Och de också observerar denna scen och skrockar lite sådär. Ja, vi ser ju vad som pågår där nere. Under tiden flickan är fullt medveten om att hon är sedd och observerad. Och lägger på ett extra kol för att vara ännu mer kokett. Nu, allt det här pågår inom loppet av, jag tror det är 8 takter eller 16, men ni får höra. Först faster, moster, mamma, tant med lornetterna. Där sitter de och skakar på huvudet. Det är gubbarna som skrockar. Och flickan. Under tiden fortsätter polonäsen.